hur är det med rökning? Har du provat det? Ja. Mm. Är det okej om jag ställer några frågor kring det? Ja, det är väl okej. Hur många gånger ungefär har du rökt? Nej, jag vet inte. Är det mindre än 10 eller mer än 10 tror du? Mer. Om vi tänker senaste månaden, ungefär hur många gånger har du provat då? 6 kanske, tror jag. Alltså, det blev mer förut att jag rökte när jag hängde med Andreas, men nu hänger vi inte lika mycket längre så. Vad tänker du om rökningen då? Jag vet inte, det är inte så farligt. Så ni var flera som rökte. Och jag tänker att man påverkas ju ibland av varandra i en grupp tillsammans med kompisar. Vad man gör, hur man gör. Och man funderar kanske inte alltid så mycket liksom varför man gör det, utan man bara gör det. Är det någonting du har funderat på? Men alltså, jag tänker ju inte bli någon rökare. Det är ju bara lite nu. Man tänker inte så mycket på det. Är ju någon som har cigaretter och då blir det att man har kul och så röker man. Det är ju inte planerat. Att du inte ska röka så mycket och inte så länge, det är någonting som känns viktigt för dig. Om du skulle säga till de andra eller dina kompisar att du har lagt av eller du inte vill ha, vad tror du skulle hända då? De skulle undra lite kanske. De skulle reagera, tror du? Ja, alltså det skulle bli lite tjat om det, men... Du sa förut att du inte ville bli någon rökare. Berätta mer, hur tänker du? Alltså, jag vet ju att det är dyrt och så det blir ju liksom, det luktar illa och ja, det är inte bra för kroppen. Så jag tycker inte mina föräldrar om det heller så. Så när det gäller framåt i tiden så finns det en hel del saker som du tänker på är viktigt. Du ser inte dig själv som en rökare i framtiden. Ja, fast, alltså jag röker inte så mycket nu heller liksom. Hur vet du någonting om hur rökning påverkar kroppen? Ja, man kan ju få cancer och så om man röker mycket. Ja, vad händer direkt i kroppen? Vad känner du till om det? Nej, jag vet inte så mycket. Jag känner till något. Skulle du vilja veta lite mer? Jag vet inte om du kommer ihåg, men första gången när man röker, då kan man känna sig väldigt yr och illamående. Sen när man har rökt ett tag, då kan det kännas mer avslappnande. Hur kändes det för dig första gången? Kommer du ihåg? Kanske, lite som du sa. Det är ju så att nikotinet påverkar ju både kroppen och hjärnan. Så att när man precis har rökt, då ska man känna sig lugn. Och det sitter i en väldigt kort stund. För att sen så triggar ju nikotinet igång så att man ska gå ut och röka igen. För att man börjar känna sig okoncentrerad och ofokuserad. Så då behöver man gå ut och röka igen helt enkelt. Det här med rökning, det blir som en berg- och dalbana, en väldigt orolig sådan. Och man blir tröttare, man blir ofokuserad, koncentrationen och det här med konditionen också. Hur känner du? Känner du igen något av det här? Ja, alltså jag har inte tänkt röka så länge. Alltså jag vet ju att man kan bli beroende, men det är ingenting som jag har tänkt bli. Så liksom. Bra. För det kan gå ganska fort att bli beroende också. Jag vet inte hur det blir. Du är inte riktigt beredd helt ännu att bestämma dig för att sluta. Nej. Men du vill heller inte bli beroende. Precis. Du har funderat en del på att inte röka mer och mer. Bra. Jag skulle vilja tipsa dig om en sida, umo.se. Har du varit inne på den sidan? Ibland. Umo har en bra del om just det här med rökning och hur det kan påverka kroppen eller hur det påverkar kroppen. Och de har också en app som man kan ladda ner som heter Fimpa. Du får gärna kika vidare på den sidan och läsa lite mer. Okej då. Vad fint att vi kunde träffas här idag och prata och jag fick ta del av dina tankar. Det är väldigt kloka tankar som du har. Och jag skulle jättegärna vilja träffa dig igen och höra hur det går kring
hur du funderar och hur du känner inför din rökning i framtiden. Det skulle vara okej? Ja. Bra, då säger vi det. Innan du går så vill jag bara visa en broschyr som jag har. Den innehåller några tips om hur man kan göra om man skulle vilja låta bli. Du får ta den om du vill. Tack så mycket.